Jag heter Murad Isho och jag är en barberare, driver två barbershops i nuläget. Jag har sedan en lång tid tillbaka funderat på att göra en hårtransplantation och äntligen så hittat den kliniken som passar mig bäst. Det var via några kunder som jag barberade och såg att det var ett fantastiskt bra resultat. Och intresset väckte. Efter den sista kunden som jag såg, då var jag, okej, kan jag få numret? Ja, rätt som det var så var jag här och hade ett litet möte och fick ett gott intryck och bokade en tid. Jag är tillbaka efter min hårtransplantation. Jag ska göra min andra PRP idag. Första efter hårtransplantationen. Nu gjorde jag min första PRP efter operationen. Det kändes bra. Det var lite ömt, men i övrigt gick det bra. Jag skulle säga att det är ett litet stick jämfört med bedövningssprutorna. Så det ska inte vara någon fara. Det gör inte alls ont. Inte alls. Det känns nästan som ingenting.